Idag är stedag, idag är söndag den 23 april 2017. Vi har stedag på samfälligheten. Och det är folk lite överallt här. Vi ska kollas elmeter i garagen och sopas och klippa på sitta häckar. Jag kanske fixar lite grann med här. Jag får se vad jag gör. Jag försöker fixa till den här lite grann. Vi sitter där så snett också. Kantsten sånt, jag får se om jag tar till det. Jag vet inte hur mycket personer är i farten, men det är nog en del. Det räcker med en person per familj om man vill, men många har ju hela familjen. Så det är nog 40 personer, kanske 40-50-tal. Minst 20 ska det vara, men jag gissar på att det kanske runt det dubbla kanske. Svårt att säga.